vi kör Scrum fast vår produktägare är också Scrum Master och vår chef. Retrospektiv, när har vi slutat med det? Var bara en massa gnäll. Daily stand-up, det är när vi rapporterar till projektledaren. Vi kör en gång i veckan. Alltså vår Scrum Master delar ut uppgifter åt teamet varje måndag. Det är bara daily. Kunden är väl ändå viktigast i alla fall. Många tror att de jobbar enligt Scrum. Vet du vad som är Scrum och vad som inte är Scrum? Jag kan lära dig det. Dessutom har du chansen att bli certifierad Scrum Master efter vår 2 dagars kurs i Scrum. Vi på Ediment ger den här kursen för att öka din agila kompetens.